Och det här laget, det är det nästan inga län som har. Alltså man har kommunalråd, man har landstingsråd, man har riksdagsledamot och man är EU-parlamentariker. Alla nivåer. Och vi är jätteglada att vi får vara den fyrklövern i Uppsala län. Och vi gillar varandra dessutom, så det underlättar arbetet. Jag har fått i Europaparlamentet, jag vet inte om det är straffet eller belöningen, eller i alla fall är det ett otroligt svårt uppdrag att vara den som ska leda först arbetet i parlamentet och sedan förhandlingarna med kommissionen och ministerrådet kring en ny migrationspolitik som är anpassad för dagens situation. Det är som att vända en Finlandsfärja i Värtahamnen. En och annan kaj måste man riva. Det är otroligt svårt och förmodligen det svåraste uppdrag jag någonsin kommer att ha hand om. Men det måste gå. För det är inte hållbart att det vi såg förra året, som du mycket riktigt karaktäriserade som en kris. Jag vänder mig mot dem som karaktäriserade som en katastrof. För vilket ord ska vi använda när det verkligen är en katastrof då? Vi får inte devalvera orden och språket är viktigt. Det som hände förra året, det var att det asylpaket, de fem rättsakter som utgör asylpaketet, sattes ur spel. Alltså Dublinförordningen suspenderades i land efter land och så såg vi folkvandringar genom Europa som vi inte har sett maket till sedan andra världskriget, efter andra världskrigets slut. Och då kan man säga, var det då en kris eller var det en situation? Det var en situation där det kom ungefär 1,5 miljon människor till EU. EU 28 länder, ja nu får vi väl säga 27,5 då, men då var det 28 länder och 508 miljoner medborgare. Vi är världens rikaste region. Vi är världens friskaste region. Vi har den högsta läskunnigheten i världen. Vi har den lägsta barnadödligheten i världen. Och så där skulle man kunna hålla på. Kort sagt, vi har det bäst i hela världen. Och vi är en liten del av världens befolkning.